Vi har kommit till punkt 52. Nu är vi i häftet Arbetsplatsen. Vi ska behandla motion 68 som ni finner på sidan 28 och förbundsstyrelsens utlåtande på sidan 28. Jag lämnar ordet fritt. Ingen talare är anmäld. Är kongressen redo att gå till beslut? Svar ja. Det finns bara förbundsstyrelsens utlåtande över motion 68. Kan det också bli kongressens beslut? Svar ja.